Ja, vi kör väl en snabb genomgång här då. Här är 960 liter med cikla sol, piquitia sol, tre stycken, eldol, gigantisk, en meter är han. Ganska precis. Två antlar, en utstött, att det bara på red jedseklid. En mal, så massa fenjäder där bak som inte syns. Det här är då den regnskogen ovanför. Jag måste ansa, så ursäkta. Men ja, så. Ja, här är även typ bröd, små växter. Här är en favorit. Garret, fint. Ja, har inte tid att babbla för mycket nu. 540 liter med två gäddsiklider som inte har ihjäl varandra, så jag vet inte. De är inte grön, de ska ju vara röda, de ska vara jätteröda ju. Fan händer med... Oj. Ja. Igenvuxet lekrör. Ja. Låt det vara som det är. Här nere är det algodling. Tofsalger, det bor en varietet, en hopplös malabarkus här i, som är på uppväxt, som är, ja, får se var det är. Sen har vi 720 liter, men helvete vad ljusbild det är. 720 liter filamentosa berber, en ganska så stor lungfisk. Där bak, det är han som möblerar bäst han vill, han flyttar på grejerna varje dag. Filamentosen äter upp växter. Det är en före detta javornbunke. Före detta javornbunke och så vidare. Även Liberty Mollys. Och Leopard Daniels som har förökat sig själv här i. Så, då går vi till nästa. Stökigt, men här är något kvar som egentligen är, som inte är mitt. Som jag bara håller, har hand om, men jag har lite fisker i och glasmalar som är mina kuleålar. Ja, får väl se vad jag har. Här är mitt senaste. Mitt scapecar. Ganska nöjd faktiskt. Schyssta stenar och grus, den eller grus. Jättemycket näring under botten, bottengödning och sånt. Går kanske se här. Ja, knappt. Ja, men det är ganska nystartat. De här fiskarna som är i mest bara för att hålla igång filtret. Och så har jag nyss slängt ner en massa manos som har vanliga räker. Körsbärsräker som får hålla efter lite alger. För det lär komma. Åh, de här ja! Det här är lite favoriter. De små. De brukar vara jätte... Små halvnäbbar. Som inte är rädd för någonting, typ. Ja. Ja. Som sagt, rätt så nöjd. Får vi se hur det blir. Sen har vi här sovrummet. Oj, jävla katt. Svart vatten som inte är svart just nu. Jag måste färga vattnet lite grann, men det är bara tetrar. Koris. Två. Ja, så en fin jädd. Nej. Gäddsiklider. Krenicikla kompressi keps. Massa växter. Så ja. Cirkus. Men jag gillar det. Det händer ganska mycket här i. Kompressi keps är ju grymt snygga också. Då de vill. Då de inte bara slåss. Och så är det ju ja, det är lite olika här i små grejer. Här är ett kar jag startade igår. Jag ska ha som Danio-fabrik, Galaxy Danios. Slängde ner några yngre jag hade och så typ fem vuxna. De har lekt som fan idag. Här tänker jag att de ska klara sig själva, att de inte kommer att behöva göra någonting. De måste anta så det blir liksom
Ja, det finns ju mycket skydd och småmat och grejer så. Det blir nog kul. Ja, då går vi vidare. Jag är lite stressad. Man vill inte hålla det för långt, det är inte kul. Här i köket har jag en jävla skrot, massa godkretsmalar. Lite cyklider, Astralheros Red Sable, Dimerus, Cyclosoma Dimerus. De är grymt snygga i solljus faktiskt. Ja, Red Sable är inte så ful heller. Och så är det någon sån här, kom inte ihåg vad de heter, jättecoola, sjuka fenstrålar på bukfenorna. Ja, och så här är en till hopplias, lite okänd. Jag vet inte vad det kan vara för något. Den är vildfångad, en kompis har fångat den. Kan vara allt från en aymara till en curupira till en malabaricus, lasedae. Jag vet faktiskt inte. Den är inte så stor än, så det är som svårt att se. Men den är sjukt nöjd över den oavsett vad det är. Det är ju kul att ha fångstplats och sånt. Det blir så mer personligt. Tror jag inte jag har någon mer. Nej. Vad är det, 10 det där? Ja, men så kan det se ut om du får spåra lite grann. Bam, vardagsrum. Tack och hej. Hoppas ni ser allt. Hej då.